Det är det perfekta glidet man jagar i den fria stilen. Christer Majbäck har tidigare haft svårt med skridskotekniken, men i vinter har han fått bättre fart på skidorna. Det som hägrar är en plats i det olympiska stafettlaget, men konkurrensen är stenhård. Skidpar efter skidpar prövar Christer inför 18-kilometersloppet på Håfjället i Nordvärmland. Och det femte paret blir han nöjd med. Har du bestämt dig för skidor? Jo, det har jag gjort. Det blir det om du har på dig? Ja, det blir det. Är det stor skillnad? Ja, det skiljer en 10 meter nästan mellan paren. Så att det är ganska stor skillnad fast det är så snabbt före idag. Vad betyder tävlingen för dig idag? Ja, det är ju viktigt, speciellt för att få upp tempot då. Och sen är det ju, ja, det är en, man får mäta sig mot de andra igen. Det är viktigt så man inte tappar kontakten heller. Har du börjat lära dig åka i fristil? Ja, det går betydligt bättre i år i alla fall än vad det gjorde i fjol. Så det går klart bättre i alla fall. Är det en stafettplats som hägrar? Ja, det är klart att man vill ju åka för att försöka slå sig in där även om det är väldigt hårt. Men det är klart man försöker på det. Men den som hade bäst fart under skidorna i början var loppets stora överraskning, Jyrki Ponsiluoma, som tävlar för Åsarna. Här vid 3 kilometer leder han loppet och så småningom slutar han som fjärde man i mål. Christer Majbäck går också bra i början. Christer ligger bakers på den här bilden, men han är ändå 10 sekunder efter Ponsiluoma. Men bland de 6 bästa finns han med så här långt efter 3 kilometer. Efterhand ökar så Christer farten och han klättrar uppåt i resultatlistan. I loppets sista backe med 1 kilometer kvar så har han gått upp på 3:e plats och den platsen behåller han in i mål. En placering som varken ökar eller minskar hans chanser att ta sig in i stafettlaget. Jag var väl lite seg idag så jag är inte riktigt nöjd med åkningen. Tekniskt då? Ja, det var svårt det också då. Det var så snabbt och jag tycker inte man hann riktigt med i åkningen. Lättare att hinna med hade Thomas Eriksson. Bra med hela tiden. Han slår Christer med 21 sekunder, slutar som 2:a och är förstås också en het kandidat till stafettlaget. Men helt i särklass är den här mannen, Thomas Wassberg. På andra varvet släpper han loss urkrafterna i dimman. Segermarginalen blir till slut hela 35 sekunder till Thomas Eriksson. Wassberg verkar redan ha hittat OS-formen. Ja, jag vet inte. Kändes det bra idag? Är du överraskad över hur lätt det har gått i början av säsongen i år? Ja, det är jag lite grann. Det har gått bättre än vad jag trott faktiskt. Har du någon förklaring? Nej, men det är väl gammalt som sitter kvar. Det måste vara det. Och du tror fortfarande att du kan bli ännu bättre fram till OS? Nej, det vet jag inte. Får vi se. Det är svårt att säga om.